Go fuck yourself, Trollsan. Det var ett sånt svar jag förväntade mig. Vart har vi era jävlar? Ni brukar väl typ vara längst ner. Ja, han såg ju helt ordentligt ut. Du ska få ett land. Vad heter det? Savolax, här har du. Vi sätter ner armén och så förbereder vi ett krig. Snälla säg att det är en av de här människorna som inte är beredd på att bli attackerad än. Yes, han är inte beredd på det. Han har inte gått med i den här, så vi hinner förklara krig på innan han går med i den här collision. Det här tänker jag dock inte gå upp dit och, för det tar för lång tid, så vi låter bara mina vassaller ta hand om det. Sen reformerar vi religionen, kastar jag dock pengar, det hoppas jag inte. Det viktigaste är att jag kan bli falkfyrer här. Eller vad den kallar det, så att jag riktigt tidigt. 50% är om ett krig. Eller, nej. Failed county conquest, det var någon som förlorade någonting med i allting. Goddammit, vi måste plocka två till. Lower tribal organization, ja men håll på ner med det där, det gör ingen skillnad. Bara ni ockuperar det här och sen plockar typ kola eller någonting, för är det han? Ja, han är det. Fuck, då måste vi vänta det sista. Vi börjar närma sig, egentligen borde vi klämma ner de här så vi lättare kan klämma över oss i Estonia. Hur mycket land äger vi i det skandinaviska imperiumet? Ja, vi är nära. Och god, vill jag verkligen att min dotter ska bli ambitiös, som kommer ju bli min rival. Jag vill ju inte bli stressad. Grejen att det gör ingen skillnad, ambitiös. Hon kommer ju inte ens få ärveland oavsett vad, ironiskt nog. Eller typiskt nog. Varför låser ni fast vid den här armén? Ni ska väl inte göra det med till allting, fattar ni väl? Ni ska ju ockupera här uppe och döda och bränna ner så. Är det en surrender jag ser här eller? One more of authority. Thank you. Nu ska vi ge vårt land helt gratis till en gubbe igen. Du. We dog på Viking Jeopardy. Ska vi... Oh my god, jag är ju Gotland. Jag ska fan starta i Jeopardy här. Jag menar Keno. Gotlands kedo på... Det var så här det uppfanns från första början, ifall ni är intresserade. Här har du gratis land. Finns det en viking någonstans vi kan förklara krig på och bara... Vi kan egentligen ta hem er, för det är ingen skillnad, för vi ska plocka oss dåligt. Det är en som kommer där och försvarar. Declare war. Kall in vasallerna. Kör fullt ut där, grabbar. Krossar den här. Jag kan ju till och med vara med i det här kriget. Raise army. Jag kan vara med i mitt eget krig. Wow. Jag måste förbereda mig för att hålla på med den här. Och börja låta i England snart också när Viking Age kommer. För jag måste börja tjäna pengar. För jag menar, nu låg jag kunde reformera. Jag kan ju mörda dig. Men det är ju bara jag som går med på det. Her close relatives will be insulted. Fuck off. Jag ska inte ha en fru. Om jag ska gifta med någon ska det vara en gammal kärring som inte kan få några fler ungar. Jag har ungar så räcker det värst att min son typ kommer dö, men då är det liksom att jag får hyra in massa för kvinnor och såna här concubines och allting igen och försöker skaffa älskarinnor eller vad man ska säga, eller slaver. Jag tror nog att det är mer slaver, för jag tror inte de har någonting att säga till om, utan jag menar då är det ju typ lite hyggligt. Ni är ganska lugna, alla är glada för att jag vinner så många religiösa krig. Till och med du i fängelsehålan är glad. Jag menar, vad är det högsta titeln vi kan få här? Om du är ingen skillnad, du är gravid. Det var ju nyss henne jag la bort, va? Ja, det var det. Hoppas ni inte vet att det är min unge. God. Måste se du. Så finns det någon gammal här vi kan... Då gifter inte jag mig med någon alls. Då går jag hellre ett liv i celibat. Tänk vad vi gör för kärleken. Tänk vad vi gör för imperiumen. Ofta räknas att ni ockuperar där. Ja, sure guys. Men det är ju jag som kommer att vinna kriget. Offer peace. Vi får en authority, jag får lite prestige grejer. Ser ni den där knappen? Det är dags! Ska reformera, för det kommer typ bli lite grinig, men det gör ingen skillnad. 700 piety, det tar jag vilken dag som helst. The Germanic Reformation for Frey. Oh my god, vi har reformerat religioner. De kommer typ bli lite halvgrinig, men jag är liksom religiös ledare. Det vill säga, alla kyrkogubbar börjar... betala till Trasan, han är den stora. Oh god. Osa favor tror jag, just det, jag är skyldig i favors. Jag är den mäktigaste gubben som någonsin har levt. Nu måste vi dock typ limma ihop landet och allt sånt här. Jag fick en son till och han är stark också. Ja, du är en viking. Du ska lära dig att växa upp ett struggle. Du ska bli riktigt grinig. Du ska lära dig att slåss. Har jag en vikingson så har jag en vikingson. Det viktigaste är att jag hinner göra det skandinaviska imperiet innan jag dör.
Jag har inte allt land än, tydligen. Jag menar, jag har mycket, men jag har inte allt. Shit, hur många provinser egentligen inte jag har? 15, är det legit 15 kvar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jag missar säkert någon räkning. Det är säkert 15 stycken kvar. Ofta hade så många kvar som jag inte behöver fixa. God, det här kommer ju kräva mycket pengar, mycket looting och mycket krig. Ja, vi tog nyss över ett område här i alla fall. Är det någon här som vill ärva en titel här kanske? Det är nämligen dags för Kino. Han hatar mig typ. Varför har jag så många inlåsade för? Ja, just det, jag ockuperar ju istället. Är det där ni kommer ifrån? Jag ska göra en runsten också. Nej, vänta, det har jag inte råd med. Du verkar tycka om mig väldigt mycket. Grand Title. Den nyaste heter... någonting i stil med den. Har jag verkligen expanderat så mycket? Egentligen inte så mycket. Over Vassal Limit. Nu måste jag dock göra en till Duchy här då. Och vilken är det egentligen jag kan ge bort? Det kan jag faktiskt tänka mig att ge bort. Och det är basically du som äger landet här ändå. Det värsta är att jag har en provins här inne. Men du kommer få det här ändå för att jag är så jävla hygglig. Så. Självklart han är med för det är han som kommer få titeln. Här har du. För då kommer han... inte få några vassaller överhuvudtaget utan det här var egentligen jätteonödigt, men whatever. Jo, du ska få en vassall. Vänta, vem styr under vem här? Jag måste tänka det här. Är du helt självstyrande? Är du direkt under mig? Och du är, har den här titeln. Du vill egentligen ha en närke, men det är ingen skillnad. Du kommer vara lite grinig för det, men du har fått land så du vrider inte. Du har allt det här landet. Shit. Ska jag göra en till Duchy och bara ge bort land? För jag menar, Norrland hade det varit enklaste. Eller... ah god, jag borde transferera en vassal till någon. Jag menar, här är många små grejer. Kan inte jag typ göra någonting i Finland och bara göra en stor finsk vassal? Jag kan inte ens create det, för jag har inte pengarna till det. Det är ju det som är bekymret. Hur många titles har jag kvar egentligen? Ja, jag är ju det här och det kan jag ju liksom inte bara ge upp, utan det är ju basically vad jag är. Och det är att jag är en religiös ledare och att jag ska göra allting jag säger, annars så slår jag ner dem. God, det här var ett ganska bekymmer faktiskt. Det är om jag ger bort något land till en av mina såna här gubbar jag redan har, och han har ju redan mer än vad han ska ha. Jag menar, shit, jag kan faktiskt tänka mig att ge bort dig till den här gubben. Vad heter han? Alfred, han är ju min kompis. Jag menar, om jag ger bort han så behöver jag inte bry mig. Fast då kommer inte han jobb i min kort längre och jag behöver en kompis som kort. Shit. Har jag inte någon mer Duchy? Vi kollar här på Duchy-grejerna. Diury, Duchess. Nej, inte Diury. Jag vill bara se Duchess. Där har vi en, där har vi en, där har vi en. Och jag har inga här i norr och jag har egentligen för många. Det här är inte bra. Tribal laws. Du, jag ger bort en till Sjalland här igen, ja. Transfer vassal. Nu ska vi se här. Vad heter det? Rongaland. Oh god, måste jag läsa allt här för det hetet. Vänta, Hordaland. Här, Rongaland, det är en unge som har det. Ja, det är ju Rongaland, så det står ju exakt samma. Du ska få hand om mig. Ja. Nu är det helt okej här. Du styr över den och inte jag. Egentligen måste jag skaffa en massa fri här. Ja, gör det i Defensive Pact. Vi ska köra det fredligt här ett tag. Jag måste börja plundra. Jag tänker, är det värt att börja plundra här nere med till allting istället? Jag menar, jag har ju åra på mig fortfarande. Jag är 42 år gammal. Jag har börjat få dåligt med år. Och de här går ju helt och hållet emot mig, så jag kommer inte kunna göra någonting mot det. Hur griniga är de på mig? Okej, det är inte så mycket faktiskt. Kan jag skaffa mig en ordentlig fru typ som inte kommer klämma ut i någon? Jag har ju redan en son, så jag borde egentligen gifta mig med någonting som börjar kompetent. Är det ingen några av era vassaller? Har inte du någon dotter jag kan gifta mig med? Family! Nej. Du då? Hej, du har det. Hej. Jag har redan gift om det, det var typiskt. Och hans leash anser att han ska vara i korten. Ja du, det är fullt här, sorry. Kan ta en advisor där som du kan flyga in så. Jag får inte ens göra, ironiskt. Jo, där är du. Tjenare. Du är en advisor nu, va? Är du glad eller? Bra. Hur går reformationen av religionen? För jag menar, hälften byter ju, hälften byter inte. Hur griniga blir de på mig för det?
Varför har jag provinser som är old? Nej, det är reformed. Det är ni som är old. Är du ju typ... Old Germanic. Okej. Okay. Men bet aldrig religion. Jag är inte riktigt säker på det. Jag tror att alla mina vassal gjorde det. Nej, han är old. Heresy. Blir jag grinig för dig för att du har heresy? Heretik, ja. Men du kommer ju byta förr eller senare. Är vad här för någonting? Intrigued advice. Ah, ja, religionen knäcker vi förr eller senare. Du har ju knäckt här, det är ju perfekt. Nu får du typ knäcka på något annat ställe. Vi har problem med religioner. Det viktiga är att områdena konverterar och att vi är reformerade. Sen vad nötta vi kan göra med det vet jag inte. Exclusive Shadow God, min dotter blir riktigt bra. Nu ska vi gifta bort dig. Åh oh god, jag kan gifta bort det riktigt mäktigt. Det är bara kungen som gifter sig med mig. Men, åh... Saxen egentligen borde vi gifta oss in sen för att vi får claim på hans tron. Och han är reformerad då. Vilka går med på ett sånt här marriage? En vacker gubbe, jag menar mer unga är ju mer ungar. Men jag har ju två redan så jag behöver inte bry mig. Bry mig inte. Jag tror faktiskt att den här är bäst för han ens är en viking. Och jag menar, ha Saxony på min sida som är här nere, det blir helt perfekt. En kung till en annan kung och så slänger vi in den här. Det blir perfekt, sen kan vi göra en sån här truce och allting ifall vi känner för. Åh, oh, min dotter har gjort nötter det första som händer. Nu kan jag kalla in en allians ifall jag behöver, ifall de börjar bråka i min factions här. Vi behöver pengar mer än allt annat. Och varför kostar det pengar? Jo, för att jag har root ner i bandet upp och jag vill stänga av det helt och hålla faktiskt, för det kostar för mycket pengar. Det får byggas upp när det byggs upp, men nu ska vi kolla här. Vi kan nog sälja lite slaver för att få pengar. Varför det duger in i vet jag allting? Kan jag invite dig till Krausing eller till Concubine? Nej, jag ska inte ha några fler älskarinna. Jag kan hålla ett Great Blood igen. Runsten, nej. Är det någon här som kan betala för någonting? Du kan betala 10 kronor för din unga. Ja, visst, jag tänker ju ens inte mer den. Du kan inte betala 10 kronor. Du kan inte betala 26. Fan! Jag har en till här unga ifall du vill köpa 26 guld. Ja, han ville inte gå på fest med mig. Grooman är jag. Jo, blir han vuxen så blir det ju härligt för mig. Jag menar, eller gifter jag mig med någon så kan jag ju tjäna pengar på det. Är det någon här som har riktigt mer pengar? Någon sån här titel eller så? Typ någon prinsessa eller någonting. Jag stör inte i vad. Jag menar, unga kommer jag få oavsett vad. Hon kan troligtvis inte få en unga. Det hade egentligen varit en idé. Hon är en perfekt strateg, men whatever. Ska jag gifta mig med min gamla fru? Nu är det gött grinig på mig. Jag menar, jag har ju redan ungar. Jag kanske får mer pengar då. God, jag behöver så mycket pengar, det är ju det som är bekymmer. Jag behöver egentligen ockupera mer så pengar gör ingen skillnad. Oj, förlåt. Jag har inga båtar och raider med heller. Jag kan ju bara ta en mini-armé här och tända hjälp på allting jag heter. Oj, den här faction försvinner nu så jag kan börja ockupera igen. Gissa vilket land jag kommer uppe på. Fast då måste jag ge det till vassaler som redan har land med till allting. Hur gick det för dig nu? Elisabeth Trasans dotter. Alltid indolent. Jag blir så trött på att vara här. Och då orkar de inte jobba ordentligt. Men jag tror fan att du också blir en bra diplomat. Så vi vill helt enkelt ta dig på det. Trots att jag sätter dig på det där hela tiden. Så du är inte i en collision längre mot mig, va? Ha? False religion, du gör ingen skillnad. Det kommer inte rädda dig. Holy war. Reform paving can use this custom spell to seize all titles held by an infidel with the jury duchy. At bla bla bla. When we declare war förlorar jag 100 piety och vi får 3 moral authority. Vassalized Lord of this religion take all the holy titling. Jag kan alltså ta allt, men du tar ju inte ett holy war, det är ju alldeles för grovt, det här är ju gratis liksom. Det blir mer bättre vi gör så, och de har ju dock, vi får vänta några år så att alla försvinner från den här fretting. Sen attackerar vi, sen börjar vi plocka ner hela här så att vi kan börja tänka på att göra Skandinavien. Next zone, har du den knappen där nere? Kom igen, köp ut! Ta era ungar här, small feast. Det finns pengar att tjäna här, är ni intresserade eller? Jag fick raiding band, perfekt. Fast... den här ville vi ju flytta för den bryr jag mig inte om. Ni vill vara i ett krig och det kommer vi nämligen bli, så det är ju helt perfekt för er. Sen ska vi gå raid mer, men vi kan slå ihop er här och så kan ni flytta er dit. Stå riktigt nära gräns, för ni räknas inte som en armé av någon jävla anledning. Nu är det väl inga kompisar som kommer att hjälpa dig, va? Ingen överhuvudtaget och de här går med på det här kriget. Och så kommer jag ge bort det till en finlandare jag känner. Så får de skapa titeln själv. Ja, vad säger ni grabbar? Är ni intresserade på att gå ut och plundra och mörda igen? Det var en som inte är det, men det gör ingen skillnad för du hänger med ändå. Här. Vill jag verkligen att hon ska bli min rival? Jag menar,
Oh god. Out of patient. Ugh. Hon får lära sig själv. Jag tänker inte bråka med henne. Det är perfekt unga. Jag kommer ens att börja gifta bort henne. Det viktigaste jag satsar väldigt mycket på mitt arving av allting. Att han får en bra uppväxt av allt. Ironiskt nog. Att det är så viktigt att man får en bra arving. Det är viktigt att man bygger skandinaviska imperium. Jag kan utbilda dig till unga. Ja, du kör duty eller kliniken. Du har lite vett och etikett. Och så sätter sig alla på den här armén. Nej, ni ska inte sätta. Varför kan inte jag klicka bort att ni inte får attach till den här? Jag har spenderat 3000 där. Åh god, nu kommer det här finska territorierna där vi börjar få attrition för att det är så hemskt. Och sen är det ju mitt i vintern då också. Det kan ju vara en anledning. Nej, vintern kan väl inte vara anledning till att det är så hemskt. Stormar skiten. Oj, jo. God, vad de hoppar ut och in här. Är det att de inte tycker om vintern eller? För fan, jag trodde ni var vikingar och fryser lite. Det är inte så farligt. Jag tror nog att han går med på den här dealen oavsett, speciellt när han förlorar slaget här uppe. Titta, han går med på det. Han ger upp, jag får lite... Ja, det är perfekt. Nu fick jag till mig lite title som jag egentligen inte ska ha, men det är lugnt för att du, min kära herre, kommer att få lite land där, för du bor så nära. Här har du Kexholm och allting där under. Including lower titles. Här, have it. Min armé försvann med det där också. Intressant. Ja, han fick båda två, då behöver inte jag bry mig. Och jag har fortfarande lika många vasaller. Nu är det du som ligger farligt igen. Nu behöver vi komma nära de här jävla... Oj, har den här vikingen klämt sig så långt? För att han har blivit slavik. För jag har för mig att han var viking. Eller är vikingen här nere i Kiev? Ja, här har vi ju en viking. Fast ja, det är inte en viking. Fan, vad hände med vikingarna som åkte ner dit? Jag trodde att de skulle liksom hålla upp arvet och så vara starka, hyggliga och tjocka. Och god, jag behöver 400 pajter, men det är inga problem att skaffa. Men jag menar, shit, jag behöver 500 guld. Jag måste börja det här att jag kan raid och tjäna pengar för att skapa alla titler. Jag har inga val. Jag menar, titta hur mycket pengar det finns. 30 guld, oh my god, jag kan ju sätta in så mycket pengar i så många båtar. Starta Viking Age någon gång, herregud. Annars så börjar jag bygga mina egna joller. Jag ser, jag var ju... Oh god, nu har jag min reval. Ska jag slöja ihjäl den? Ska vi ta chansen eller? Jag såg att den dyker upp här. Inte var it to crow, just det, jag är inte i krig. Oops, jag visste att det var min unge mitt. Öj, legalism, den kan vi få. Den är typ den bästa att få upp av allting. Nu kan jag liksom ta titlar för allting. Alltså, vi drar upp chipbildning, jag har ingen val. Jag måste börja plundra, jag måste börja få båter. Hej! Jag kan bygga skepp. Don't be joking with me. Jag kan ju bygga mer grejer här också, tribal. Only one tribe can live in each province. Vänta, var det inte shipbuilding jag ökade? Jo. Nu reagerar jag. Ja, det viktigaste är att jag behöver skepp. 300 precis, att det är ingenting. Jag behöver skepp så att jag kan börja plundra. Men tre skepp är 300 man, det kan faktiskt få in lite pengar i. Fast det värsta är att jag kan ju bara göra i det landet, jag får inte göra dem här, så det var egentligen onödigt att jag gjorde det, men det kanske gått mer. Varför får jag låsa in dig? Du håller på att fabricate någonting. Kan du typ ge fan i och irriterande? Bra, så. Tack så mycket. Du, jag ska slöja dig va? Det är helt okej va? Alla är med här, men om vi kör Holy War då är alla med. Han får inga som hjälper. Perfekt. Kära vasaller. Eller egentligen, jag struntar i vasaller, jag gör det här kriget helt själv på grund av att få prestigen och allt det. Samla ihop de här arméerna och så går vi hitåt. För jag menar, gör jag kriget helt själv, då är det jag som har massa prestige och lägger ut och vara svårt att klämma ner den här jävla fjällarmén. Race tribal army. Ja, du tror det att jag tänker göra det. Jag har fullt upp och mörd och ockuperat för att kunna race en tribal army. Kan jag få sätta in en kompetent general här? Nej, men titta vad. En till som, han är en bastard, så jag tänker inte legitimisen. Denounce the child. Nej, inte min. Ingen vet vem det är. Your lover. Oh my god, har jag en lover? Dag av Uppsala, ofta ni börjar anse, ja just det, vi är reformerade så de börjar bli griniga på sånt. Ah, ja, det är ingen skillnad, de kan ha sina trupper uppe hur länge de vill, jag är fortfarande att kommer vinna. No longer advisor, nu måste jag klämma in en annan då, när han har dött med till allt. Jag börjar bygga skepp i alla fall med till allting, och det är bra. Gå här och slå in sönder han ser, men jag tänker inte bygga ett fort. Kasta pengar. Du blir egentligen helt inkompetent, men vi gifter bort dig till någon som vill ha det. Finns det någon här jag bryr mig om egentligen? Adventure, oh shit. Max manpower. Alltså det hade ju varit roligt att gifta bort det till kung bara för att kunna få lite claim senare, men gör det. Jag har ingen användning av er och jag kan säkert utnyttja allianser senare. Jag menar, jag får ju prestige för att jag gifta bort min dotter och jag vill ju gifta bort mig till store mäktiga vän. Du är en riktig viking!
Det är bra, tack Kirja Ersland, jag är efter, jag struntar i riket. Bla bla bla.